guys, and welcome to our crib here on YouTube. We are going in here, and we have bedroom with two beds, and we have Timmy offloading the gun. We have bedroom with two beds again, Timmy, nay. And we have toilet, and douche, and panna. Can you please let me out? Thank you! And we have matbord. And we have liten matbord. And kök. And a bunch of beer. Du vill inte alltid om. No. Oh, just det, jag har varit här. And we have bedroom with two bunk beds. Very cool. Open window. Like, yeah. And we have soffa. We in the living room we have pistol. That is fake because we're living on High Chaparral. And under pistol. And South Dakota nyckel. And ett biltum och korvhatt. En öppen öl. And snusdosa. Bye bye. Jag tror att han inte ser oss just nu. Jo, men det tror jag. Han kollar överallt. Är mer då? Kolla, titta med den. Nu blir det pinsamt. Sluta nu, det blir pinsamt. Nej, det är inte pinsamt. Det är bara roligt. Backar vi lite.